Mesta Alexander säger så här. Om jag vet koordinaterna för vertex. För en andragradsfunktion så behöver jag bara en punkt till för att kunna bestämma funktionen. Vissa säger så här, det räcker inte, du måste alltid ha tre punkter för att kunna bestämma de tre konstanterna i andragradsfunktion. Vem har rätt? Förklara. Ska vi titta? Vi ska prata först om de tre konstanterna där. Det här är ju det allmänna. I är lika med, eller f av x om ni vill, så har vi ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Okej? Det är den som vi, vår allmän funktion. Okay, om ni ser, ni har ju tre konstanter. Så enligt Alexander så har vi bara två punkter. Men om vi analyserar Alexanders svar, så säger han så här. Okej, okay. Så jag har den. Sen vet jag den här, vertex. Så går jag ner så. Så jag vet redan den här linjen. Okej. Så har jag till exempel den här linjen 1, 2, 3, 4, 5. X är lika med 5. Och den här vertex är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alltså 6. Nej, 5, 6 menar jag. Så den här grön koordinaten, eller den punkten som vi har. Och en till säger de. En till. Så om vi kollar på den här punkten till exempel. Den punkten. Så den punkten är 3. Och 3. Men det är den som är bra med andragradsfunktion är att om ni vet vad är vertex, alltså symmetrilinje, då vet ni redan att den här ska vara lika lång som den där. Okay, så den här punkten kommer vi veta också. De är lika långa ifrån varandra, från symmetrilinjen. Så har vi, det ska vara den här 5 och 4, 5, 6, 7 menar jag. 7 och 3. Nu har jag tre punkter ändå. Så det räcker att du får två punkter så länge det är en av dem är vertex. Du kan hitta den tredje. Okay. Men om det inte är vertex så är det Lisa som har rätt. Men den här gången det är Alexander som har rätt.